Föreställ dig att du aldrig upplevt ett flygplan. Jag vet, det kan kännas konstigt, men försök. Föreställ dig. Med andra ord, du har aldrig suttit på ett flygplan, du har aldrig sett ett flygplan och du har aldrig rört vid ett flygplan. Men du vet en sak, och det är att flygplan finns. Du vet det för att andra har berättat om det, men också för att du själv läst om det. Så en dag när du åker bil så hör du på radions nyhetsinslag att ett flygplan som precis skulle lyfta totalhavererade och fattade eld inifrån. Dessvärre slukade elden planet och alla ombord på planet omkom. Senare på kvällen slår du på tvn och för första gången någonsin får du se ett flygplan. Det här flygplanet är också det med om en fasansfull olycka efter att ha kraschat in i ett träd. Du bläddrar vidare men upptäcker att det är överallt på varenda kanal. Du stänger av tvn, illamående av vad du sett och går och lägger dig. Nästa dag är det precis samma sak med nya fall. Det verkar inte råda någon bot på alla flygplansfel och krascher och helt plötsligt verkar flygplan vara det enda man pratar om. Det spelar ingen roll vilken tv eller radiokanal du slår på. Alla pratar om flygplanen och alla verkar rädda. Så till min fråga, med det här scenariot föreställt, hur positivt inställd tror du att du skulle vara till att flyga? Mycket? Lite? Aldrig i livet? De flesta av oss skulle sannolikt vara negativt inställda. Inte minst när det enda som verkar rapporteras om flygplan är hur de bara havererar, får fel och kraschar. Men du är klok. Du tänker för dig själv, det här kan väl inte vara hela bilden. Och du ringer en vän för att få prata och få stöd. Din vän förklarar: nej men du, nu är det ju så att du har tittat på nyheterna. På nyheterna så rapporteras det om saker och ting runt omkring i världen som avvikit från det normala. Med andra ord, du kommer aldrig att höra att nyheterna rapporterar om att flygplan lyckas lyfta och landa framgångsrikt trots att det sker flera 1000 gånger om dagen. Det är liksom det som är det normala. Att flygplan lyfter och att flygplan landar. Det är ju först när något utöver det normala händer som nyheterna brukar finna värde i det och rapporterar om det. Du börjar förstå situationen lite bättre. Din vän förklarar att du gjorde ett litet misstag. Du lät media påverka din uppfattning och på så sätt skrämma upp dig. De drog sedan fördel av din rädsla och fortsatte mata dig med hemskheter till den grad att medias bild som de matat dig med ersatte den faktiska verkligheten. Irriterad tänker du, aldrig igen. Aldrig ska media få makten över mig på det här sättet. Aldrig ska jag låta mig skrämmas av en felaktig bild som media matar mig med. Ändå ser vi dagligen att det är precis det som sker gällande muslimer och islam. Så med denna långa introduktion vill vi presentera en serie om islam. Vi ses nästa gång.